Vi testade att ta ut med parasportskolan och vi tycker att det är ju en koncept som passar bra för man kan ju också göra på egen hand med mobilen. Och då går det också att hitta banor som är just anpassade om man behöver ta med sig en rullstol. Alla kan ju testa yta ut och orientering. Det är ju som sagt en jätterolig aktivitet som man kan göra tillsammans med hela familjen där alla kan vara delaktiga. För både mig och lilla syster Lisbeth, det blir ju som en rolig skattjakt ute i skogen. Hitta! Kolla! Skattjakt! Ja! För oss det är ju en trevlig zon som vi kan där vi kan umgås med varandra och göra något spännande tillsammans med hela familjen.